vandrade genom en förort en dag strax utanför Stockholm. Jag vandrade över en slätt av betong och såg tysta varelser glida förbi. Jag vandrade genom de resurssvagas reservat och såg stukade gestalter skygga för ljuset. Jag satte mig på en bänk av cement och såg kisande skuggor i höghusfönstren. Och när jag sänkte blicken såg jag barnen. Vilket pris är det egentligen vi betalar för vår så kallade välfärd, tänkte jag. Vad väntar vi oss egentligen ska växa ur betong? Kärlek, solidaritet, medmänsklighet. De gamla Lakota-indianerna, ett som vi kallar primitivt folkslag, var visa. De visste att människans hjärta hårdnar när det är avskilt från naturen. Att brist på respekt för det som växer, för levande ting, snart leder till en brist på respekt också för människan. Då kom en kvinna och satte sig in till mig. Hon ville sälja en bukett etemeller. Och jag köpte en bukett. Då formulerade hennes ögon en mycket tydlig fråga. Vet du hur det känns att vara helt utan hopp? Att vara hopplös? Att tillhöra det som vår socialvård kallar partiellt bortfall. Det sociala svinnet, slaggen, avfallet i folkhemmets sopnedkast. Vet du hur det känns? Frågade hennes ögon. Nej, tänkte jag. Det vet jag inte. Och det vet ingen av oss andra. Och vi vill inte veta det heller. Vi vill inte veta att över 200 barn under 14 år tar livet av sig varje år i Sverige. Och vi vill inte veta varför. Vi vill sova gott på nätterna, äta gott på dagarna, och i mellanrummen vill vi umgås med varann, inte med de hopplösa. De tillhör inte oss, vår verklighet, inte deras verklighet. Vi bor inte där de bor. Nej, vi skulle inte stå ut en minut. Dessutom har vi inte tid. Vi är fullt upptagna med att kämpa för ozonskiktet, mot apartheid, med amnesty, mot valslakt, för regnskogar och fred. Vi är fina människor. Om vi någon gång tvingas snedda över vår egen bakgård, då blundar vi. Sitting Bull yttrade en gång då han i de vita städer såg svultna och tiggande barn. Den vite mannen vet hur han ska skapa rikedomar, men inte hur han ska dela ut dem. Nej, tänkte jag, det vet vi fortfarande inte. Så vände jag mig mot kvinnan. Då ställde hon sig upp och log. Gav mig en hastig kyss på pannan och viskade. Det är inte de utslagna som ska in i samhället.